Jag började spela när jag var liten och kombinerade fotboll och handboll. Jag tror att det har gett mig väldigt mycket, framförallt det fysiska och det explosiva. Det har gett mig många vänner och ett väldigt stort intresse för handboll. Jag har många minnen från handbollstiden, både när jag spelade men även när jag varit åskådare. Jag minns att hela mitt lag, vi åkte in till Skandinavium och tittade på mästerskap, jag minns inte vilket, men vi var där i hela dagar och följde alla olika handbollslag. Och dessutom så minns jag alla de kupper man har spelat inom handbollen, fått åka iväg till olika städer i Sverige och få spela, värma upp i trånga korridorer och få uppleva det tillsammans med sitt lag. Det var fantastiska minnen.